Ja, här är vi igen då i Until Dawn, det etta exklusiva PlayStation 4-äventyr. Och det är jag, Smutsen, som spelar. Spelet är ett skräckrysarspel. Jag förväntar mig att det, som ni kanske har sett i tidigare avsnitt, att det kan vara lite blodigt eller lite splatter eller något sånt. Och vi, det mesta vi har sett är ju en ekorre som blir skjuten. Och nu senast här så vred vi ju nacken av ett hjortdjur eller något sånt. Här står vi. Titta runt lite. Vi kör på en gång. Vi hittar ju någon liten ledtråd över att det var någon som skulle hämnas här och så. Precis, det blev en cutscene. I've just been thinking about something I saw earlier with Sam. What? There was like this wanted poster, like full on western style, you know. So, and Sam really thought there was someone following her around. So what you're saying, there's some criminal up on the mountain with us? There was a message on this answering machine I found, and it was from this sergeant saying that there was this guy who had just gotten out of prison and there was nothing he could do. What do you mean? He was saying it like a warning. Well, there was that guy I told you about. Wait, what guy? The guy who threatened the Washingtons. I mean, he said he wanted to take revenge by burning the whole place down. And then I found that crazy psycho letter. Chris, if this is your way of trying to make me feel better, you're fired. Oh, fucking Christ. You hear that? That was Josh. Oh, he's coming from the kitchen. Josh! Josh! Coming! Hold on! Ashley! Ashley, what's going on? Bring it! Ashley! Okej, vad händer nu då? Ashley blev indragen, vi hör en jävla massa vrål. Oh fucking Christ, där stod ju clownjäveln! Vad skönt! Har släppt något sparkat en bandmedlem eller? Skön! Bye bye Ashley! Bye bye! Jag gillar utseendet de har gjort på honom. Men det måste ju bli fina spår i snön. Han är kvar där. Ballong till höger. Okej. Okay. Är det han som springer kring och tänder alla ljus också? Men jag tänkte om han släpper ut Ashley i snön till sitt hideout. Wow, nu hänger ju någon där. Ja, det är en docka typ ser det ut som en. Dr. Hild, är det du som är clownen kanske? Mycket kedjor i bakgrunden. Det är något fel. Det är något fel med Dr. Hill här. Peter Stormer, du är galen. Mycket köttkrokar. Ja, kom I'm igen. I'm going to show you some pictures of people that you have come to know. Come to know. Maybe you don't like them as much as you pretend. Well, this is an exercise in honesty. Tell me which person from each pair you like the most. Take your time, your answers are important. Your answers are important. Så undrar om det här kan påverka vilka som dör eller inte dör. Josh har ju blivit av med sina syskon och han ser lite psykopatisk ut i sin blick. Så jag föredrar Josh. Bläddrar vi. De här har jag inte sett så mycket. Men eftersom Ellie var ju en dryg jävel. Och Matt han är ju en toffel. Så då väljer vi toffeln. Om det är vilka som ska leva. Då gör jag bra val. Jag kan inte bara ta killar. Men Ashley var ju. Jag gillar Chris humor. Han kommer som en munk där. Så jag föredrar Chris. Tjejerna har inte gjort någon stark intryck på mig än. Nu ska vi se. Okej. Mike, han ska ju dö. Får jag ett alternativ att man vet att om jag misslyckas så dör han och ska han dö. Jag föredrar Jessica då. Hon blev ju bortförd. För fan. Hon blev av med sig. Ah! Såg ni blicken? Okej. Ja, här föredrar jag ju Sam då. För Emily, hon är ju dryg som fan. Så du, Emily, drar bort.
Ja, jag föredrar Ashley. Jag kommer aldrig föredra Mike. Eller Emily. Tell me, in this little game you're playing so diligently, who is it that you most dislike? Vem utav de här ogillar jag? Mike är en jävla kåtbort. Emily har inte varit med henne, så jag ogillar Mike. Well, I can't blame you there. He is a bit of a jerk. Better keep your eye on him. Don't let his smug bravado spoil your game. Well, let's see what happens with my. Oh, once again, I'm afraid we're out of time. We'll talk again soon. Frågan är varför det här stället förändrar sig så enormt mycket mellan varje gång, att det hänger en docka där nu, att det är mer kedjor och allt sånt. Tidigare än till dagen. Nu får vi ju en flashback. Det jag funderar på också är om de här besluten påverkar spelet på något sätt. För i sånt fall är det väldigt komplext, skulle jag vilja påstå. Och mitt mål är väl att egentligen att Emily och Mike ska dö. Sen får vi väl se hur många mer vi offrar. Och jag funderar på om spelets mål är att alla ska överleva eller om man bara helt enkelt får bestämma själv vilka som överlever genom sina val. Det ska bli intressant att se upplösningar här. The Loverbirds. Mike där, ditt jävla dryga drägg. Hon blev utdragen lite snyggt genom genom fönstret på dörren där. Illvilja. 7 timmar till gryning, fan. Är det då 7 timmar kvar de här ska överleva? Jessica! Jessica är det som Jessica. Timmerstugan. Men återigen. Ta på den jacken. Såg ni att du var 23:59? Nu är det någon quick time här jag behöver vara med på. Nej, jag tar lite riskfyllt. Riskera genväg. Jag följer inte stigen. Riskera genväg. Ska vi säkert vara med och trycka här? Ska vi... Nej, jag fallerar här. Yes! Jag vill ju att skit ska hända honom så. Hoppas inte bara så att Jessica då. Jag vill ju bara jävlas med Mike. Fan vad skönt att jag hade det valet att du kunde jävlas på honom. Yes. Nu borde hans mobil också vara paj och han borde ju vara kallad allt. Jessica! Hon flyr. Jess! No! Nej, vi kör hoppa ner för fan. Och sen är vi snäll mot han om han gör någonting. Så ja. För vi vill ju att han ska bli dödad av en... Clownen kan ju inte vara här. Kommer det någon mer då? Nu... Vad dum han är! Såg han inte den där? Jag sket i att trycka med flit för att... nej, nu... Han ska ju hinna ifatt Jessica. Fuck. Kom igen nu. Ska jag trycka nu? Okej. Okay. Jag kommer ta och hoppa här, men jag kommer hjälpa han över. Jag vill att han ska dö en ond bråd. Men jag tror att jag skulle kunna döda honom i det här läget. Vi hann ju precis båda gångerna, så var det grymt. Ah,
Ja, men nu kör vi lite safe. Nu följer vi stigar. Jag hoppas att det... Han fick ju jävligt ont där ett tag, så nu tar han det lugnt istället. Det är så jag resonerar. Så kommer vi ner i det gamla huset här. Unsafe, keep out. Och där kommer jag ut. Okej, då hamnar vi i stugan här. Undrar om geväret är för sin skull, för vad är jag... Jessica, I'm coming! Undrar om jag kan gå upp där. Innan vi går framåt här, som det känns som att vi ska gå ner. Jag ska kolla. Vi såg ju en trappa här. Jag ska se om vi kan... på något sätt komma till den. Det verkar inte som det. Nej, okej. Den här trappan var ju tråkigt att vi inte gick upp. Troligtvis så ska vi ju ner. Som vanligt när vi får kontroll ska vi försöka... Men vaff! Ingenting prompt, nähä. Elevator till höger här. Ja, här fanns ingenting som flashar, så vi ger oss ner då. Hur iskallt som helst. Jag har inte bråttom, jag skuttar ner här. Vad är det här då? En till totem. Den är gul. Jag sätter mig och ser det på färgen här när de lyfter upp, så ska vi se vad vi får för flashback. Han klappar hunden. Vägledningståten. Han klappar hunden. Kommer alltså komma en hund som vi kan klappa. Oh, nej, det verkar inte finnas så mycket, så vi går väl heroiskt framåt här. Jag är helt införstådd med att jag kommer skita på mig här snart nästan. Okej, snygg kedja som hänger längst fram. Note to self. Nu är det inte jag som styr längre. Tack för att jag ramlade så dog Jesse. Hela underkäken är bortdriven. Fan vad brutalt. Jessica! Ja, oh, Jessica. No, Jessica! What the fuck? Jag ska se till att Mike också dör. Nej, klart vi skjuter! Jag tvekade på det, men jag tänkte det är nog lika bra. Mike, gruvan. 12 minuter, det har gått 13 minuter. Okej då, vi hoppar över. Om det blir något mer, då ska jag inte trycka. Här var det bara ett. Jag funderar på om jag ska försöka offra Mike här. Men då kanske vi inte får reda på vem det är. Därför jag tar snabb här. En. Nästa trycker inte jag på. Då. Jag vill ju att han skulle dö. Ja, men då tar vi säker. Men då fick vi ju se... Ja, eftersom han bara ramlar ner så är det ingen mening. Då kan jag lika gärna trycka så vi kommer upp. Vi fick ju se att Jessica, på grund av att jag ramlade ner på den snabba vägen där, så... Okej. Okej. Klättra här. Det gäller att vara lite alert här ändå. Det är mycket. Tack för att vi jag valde att inte trycka när han gjorde den snabba vägen. Så troligtvis så dödade... Oh shit. Nu då!
Dog han nu? Han klarar sig ändå, tråkigt. Så, Jessica. Ja, förlåt. Nu får jag preppa mig. Shit. Is that him? Ja, jag får... Jag återkommer snart. Nu blir jag instängd i gruvan här. No, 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 no. Shit. Men vi har ju gått här en gång, så du borde ju, eller kanske inte just här då. Nej, du har ju redan pyset igenom gruvan en gång. Nu fick jag kontrollen över honom igen. Men då tar vi lite lugnt här. Ska bara kolla hur länge vi har kommit. Ja. Men just att... Nu kommer det bli upprörd. Tack för att jag valde att inte trycka, jag tror det var triangel, så ramlade han ner från tunnan ner i forsen. Jag trodde att han skulle dö, men det misstaget, om man säger, det, den grejen jag inte gjorde där genom att trycka, gjorde att Jessica dog. Att hon fick sin underkäke helt bortdriven. Vi fick ju tyvärr inte se när den blev bortdriven, utan vi fick ju bara se när hon låg där och hade ont. Hon hade väl inte ont, hon var ju död. Så. Men det var ju ändå en grej som jag tycker var bra gjort, att när någon dog, då fick man verkligen se vad det var, vilket val var det som gjorde att personen i fråga dog. Och jag hoppas att det är så att det kanske inte är stora drag om jag väljer den snabba vägen eller den säkra vägen, om det avgör. Men i det här fallet så var det ju tydligt att när jag ramlade ner från tunnan i bäcken där, då dog hon. På grund av den lilla grejen. Så det var ju rätt schysst. Och Mike har ju försökt döda ett par gånger, men det har inte gått. Han har ju klarat sig. Och nu går vi i en väldigt dimmig gruva här. Eller ångest, dimfylld. Får vi se vart det kommer. Vi blev ju inlåsta här av... Fuck, that's it. Fuck. Oh fucking Christ! Vi hade det på känn! Jag hade det på känn att det skulle vara någon där. Det var så tydligt. Okej. Det finns någon i den här gruvan som förföljer oss. Så ja. Vad skönt. Varför fick han bråttom nu för? Det måste vara svinkallt ute. Han håller ändå samman ganska bra med tanke på att hans flickvän, som han just skulle ha lite mumma med, gick bort. Jesus. Fuck is that place? Han hittar ett... Åh, det går någon där! Såg ni det? Det gick någon där. Hittat ett nytt hus där. Är vi tillbaka i stugan nu då? Chris, ja. Såg ju andra tjejen bli bortförd, ja. Men vad fan hände med Emily och den där andra killen? Ashley! Ashley, sett. Washingtons stuga. 00:41. Ash! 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 Vi ska kolla köket här först och främst, om det finns någonting nytt här som... Med tanke på att vi inte varit på den här delen innan. Det är ingenting som promptas upp, eftersom den enda gången vi fick vara i köket var ju i den här tutorial-delen, skulle man väl kunna påstå, när vi fick se henne MBF gå bort. Där hade vi en mask. Ja. Vi ska kolla den här delen bortåt lite snabbt. Jag letar efter någonting som kan promptas. Någon ledtråd eller något sånt.
Jag antar att den här dörren är det som är möjligt. What the fuck? Nu ryckte jag till, för fan. What the fuck? Är blodstänk på väggen. Oh shit. No. Kolla, det ser ut som en fjäril nästan. The butterfly effect. Eller är det en dödskalle de har försökt göra? Om ni tänker på att det här är ett öga, det där är ett stängt öga och sen är det tänder, om man säger, går ner där. En dödskalle eller en fjäril? Ja, jag gissar ju på en fjäril, men det var ändå rätt intressant dödskalle. Ja, vi följer där fågeln flög. Där håller dörren på att slå i vind. Ash! Ja, snyggt blockerat där. Vi kan inte gå upp till där. Vi fortsätter väl neråt då. Kolla runt. Inget märkvärdigt. Bara kolla. Det är många närbilder på människor så när jag försöker kolla vart de kan gå och inte gå. Okej, om Ash gick... Om Ash blev dragen i den här vägen så borde det vara mer märken i snön, tycker jag. Det är ju typ ingenting. Eller? Ja, det verkar lite tunt. Inga fotavtryck. I sig, han har legat däckat ett tag, men det borde inte spela någon roll. Det borde ändå vara lite märken, för det snöar ju inte så mycket just nu. Okej. Här ser det ut som att någonting har plöjt ner. Blodet leder åt det hållet. Men det ser ut främst att vara ett rådjur där. Det känns som att spelet vill att man ska gå åt det hållet eftersom blodet leder det. Och därför tar vi den här lilla avstickan här för att kolla. Ash! Fåglar. Ash. Ash. Jag säger väl så här, vi går tillbaka och kollar den där blodiga grejen, för nu kom det, kändes som att det kom någon, om det bara var skugga eller någon mer spår i snön där. Så vi går tillbaka och kollar det blodiga stället först och främst. Jag tror att det såg ut att vara några rådjur, eller rådjur, några hjortdjur. Åt det här hållet var det. Det lyser en lampa där. Scarecrow! What in the hell? Nej. Who would do this? Hans ansikte ser enormt levande ut. En gång i tiden så levde säkert den här fågelskrämman. Lite taniga armar, vi kollar. Ja. Who do this? Det kan man ju ifrågasätta sig. Okej, det var det här hållet som det fanns mer ledtrådar. En till totem. Jag ser inte om den är vit eller... Dödstotem! Ja, men vi ska kolla in den på en gång. En dödstotem ny. Det är någon som tappar en ficklampa. Frågan är om det är Chris som tappar ficklampan och dör där. Får vi se. Vi ska kolla in det här djuret eller vad det är. Oh, shit. Åh, ett grishuvud. Den var jävligt snygg. Ledtråd hittat. Grishuvud. Vi ska kolla R1:an här då. Den mystiska mannen. För 1952 om vi tittar så mycket. Mystiska mannen och sen har vi tåten. Vi har tvillingen också. Ja, men det är ett par grejer tillbaka. Det känns som att det är mer än en grej på som sker på den här skogs
skogsbyn om man säger så. Ja, när vi kommer upp här, gått klart, när vi är tillbaka där vi är, så tänker jag runda av det här. Det har ju börjat hända en hel del, det händer mycket mer nu känns det som hela tiden. Vilket är mer intressant. Ash! Här uppe är han ju efter Ash, så är det ju rätt, det här håller jag ska åt. Så vi stannar här, en liten cliffhanger, så får vi se vad som leder här. Vi följer efter Ashley som blev bortdragen av... Ska vi kalla han clownen eller något sånt? Han såg lite clownlik ut. Slipknot-killen. Jessica vet vi inte vem. Hon blev utdragen ifrån den här stugan. Vi vet bara att hon dog på grund av att typ hela underkäken blev bortdriven och den åkte ner. Och sen har vi Michael som är ute på vift. Vi har inte ännu sett Emily och den andra killen. Det var länge sedan. De gick ut för att hämta väskan och de har varit borta flera timmar. Mystiskt. Och Hannah and Beth broder är ju väldigt angeläget också lite borta. Vi får se om vi återkommer till honom, men han är ju också lite särspårlöst. Ja, nu zoomar han inte in ansikten för tillfället som de brukar göra. Men ja, tack för att ni tittar. Glöm inte att kommentera, tummen upp eller prenumerera om ni gillar de här videorna. Så syns vi i nästa avsnitt. Game on!